Dyna o'n siarad bela fi, Shale Corky, Thief, Malmö. Oh. Ja. Satt den bra, Habba? Jag tog den med störst bakdel. Den satt riktigt bra till min fettare. Det är jävlar, man måste ju hålla balansen med allting. Bär in mig på isen då. Fina stöd till fettare. Jävlar, ladida! Gjutet! Är det klubborna där? Ja, här är de. Det var, vi satt och diskuterade dessa innan. Ja. Det är man faktiskt hugger i isen med. Ja. Så såg de ut. För att ta fart då? Exakt. Du har inte ens spelat skydd under tröjan, va, Jakob? Alltså att jag behövde. Det var ett gäng år sedan när vi testade rullstolsbasket, goalball och rullstolshockey. Elhockey heter det. Med F-I-F-H. Och nu har Hampus, som spelar kälkhockey här, bjudit in oss och provat på. Vi befinner oss i Malmö isstadion. Är det rätt, Björn? Det är korrekt. Ja, precis. Och vi ska spela kälkhockey. Vi har med oss hela gänget ifrån podcasten Män i grupp. Jakob, som inte ens har skydd under tröjan. Du har med oss Björn. Dubbla skydd. Och du har med Hammarsut. Jag tycker bara med skydd. Hur känns det nu efter första period? Jo då, känner mig extremt taggad här. Full utrustning, med goda vänner med mig. Ser att de åker igång här ute nu, så nu är jag taggad på att hoppa ner i kälken och visa vad jag går för. Personen som bjöd in oss heter Hampus. Vad är det vi ska testa idag? Vi ska ju testa på paraishockey, eller kälkhockey som det också kallas. Det är ju en av de tuffaste paraidrottarna som finns. Är det typ exakt samma regler som hockey fast man sitter i kälke, eller är det någonting som skiljer sig? Det är till 95% samma regler. Ja. Det enda som skillnaden är väl ett par utvisningar som är lite så kälkhockey specifika. Ja. Jag är svinrädd. Jag tror det kommer vara rätt stor skillnad, tror jag, på oss och på övriga spelare. Mitt sånt här mellanrum här, ja. Det är mitt och Jakob som är det tajtaste. Är det så? Men det är varför ni ska vara snabba i svängarna. Vill du avlägsna på den här antenen där? Nej! Kom igen nu, Jakob! Kom ihåg banan, för fan! Hur känns det? Ja, det är lite Bambi på hal is, alltså. Men det ska bli riktigt roligt, alltså. Okej, för att göra det lite enklare för er där hemma som sitter och tittar just nu. Tim och Danny är i svarta tröjor. Tim är den som har Adidas brallor med randen på sidan. Habba har gröna byxor. Jakob har röda skor. Och Björn har också Adidas-brallor och skitlånga armar. Så mycket, mycket liksom att flytta kroppsvikten för att... Ja. Fy fan vad svårt! Men nu jävlar har man fått upp farten! Sväng! Det är en del av sporten, Björn. Upp på kälken igen. Oj! Danny, hur känns det för dig? Ja, alltså vänstervarvet, det funkar bra. Men sen högervarvet var skitjobbigt. Ja. Ja, det känns som att man satt helt snett i kälken, alltså. Men svårt för fan. Men det känns ändå som att man kommer komma in i det. Ja. Sen har Björn och lite fördel. De här breda skenorna. Jo, jag är lite färdig. Jo, jämfört med mig till exempel. Ja. Jag är mycket smalare. Ja, verkligen. Nej, vad fan är pucken?
Gör ni? Fy fan. Är det vattenpaus? Det är lite skillnad om man kollar på dem där borta när de åker. Nu har vi fått igång vanan lite grann. Så nu är det dags att börja testa vad den här verkligen går för. Vi kör en intern stafettävling. Det är Habba och Jakob mot Tim och Danny. Men visa banan en gång så kör vi igång sen då. Jävlar! Klara! Kom igen Danny! Ja då Habba! Danny kom igen! Du får slås mellan dina fjärna! Förlåt, jag kunde inte stanna. Dags för omgång två, och nu är det vänstersväng. Du är en tjuvbåt! Kom igen! Kom igen, Jakob! Du har det här! Du har det! Du tjuvstartade ditt jävla kräk! Han var över! Nej, hej du! Han var över! Hur fan kan du starta innan mig när Danny leder? Vänta, nej Tim! Ett upp! Har jag kört med den hela stafetten? Det är fan, det var skönt! Det är fan vad du gled snabbt ju! Snabbhetstävlingen är över. Nu är det dags för lite skotttävling. Flest skott i mål vinner. Vi kör från stillastående för annars välter vi bara. Mycket nöjd, 3 av 5. Det är lugnt. Ja, det är svårt att få till knycken så det blir kraft i dem alltså. De två är mål. En av 5. Tyvärr. Ja, det blir svårt här. Björn har satt 3, Habba har satt 2, Danny har satt 1. Jag hoppas ju på att kunna vinna, annars blir Björn odräglig. Nice. 1 av 5. Björn vann, Habba 2, Danny och Tim delar 3. 3 av 5, vad ska man säga? Jag sa det direkt, det känns bra, det räcker. 3 av 5 räckte. Nu är det tydligen match här. De svarta då, jag och Danny, vi hoppar in i det lila laget. Och de vita, det är alltså Björn och Habba, de hoppar in med gröna. Första frågan vi fick var, har ni fulla skydd? Så vi får väl se hur det känns i skenbenen om ett tag här. Häng med nu! Ah, kom igen Jakob! Ah, men du! Fy fan alltså. Danny har en extrem förmåga att se väldigt vilsen ut när han gör saker. Alltså, vi är inte så att han är sämre än någon av oss andra. Alla är vi dåliga, men Danny har en förmåga att se väldigt lost ut. Ja, men det är så. Han bara följer efter de andra.
Alla klar, så här. Ingen skada. Inte för min del. Jag är klar. Det är väldigt svårt med, alltså, med balansen. Det är skitsvårt med den här smala jävla skenan. Det tar sin lilla tid att komma igång. Det får bli... Det är teckning. Jag vet. Är du med? Svänga med! Hur går det, Björn? Du? Fy fan vad jobbigt. Och fan vad svårt det är att byta riktning snabbt. Timman tar den smala nu här. Jakob, vad tror du om Tims chanser nu med den smala? Han var så jävla kaxig innan. Nu ska han få se hur det är att åka den smala. Nu vill jag se Tims balans. Oh my god. Det är för mycket farmar att köra med så här smala. Det känns som en mycket bättre kontroll nu med det smala. Bara dra iväg med. Ja, men det är som jag sa innan, alltså. Det är mycket skönare med smalare blad för man har sån jävla kontroll nu. Var är pucken? Jag orkar inte mer nu. Nu ska jag inte åka mer kälke. Fy fan vad det var jobbigt att hoppa på en sån smal jävel när man är helt slut, alltså. Vilken jävla blåsning. Vad tyckte du om sporten? Svinfett. Alltså det var ju så jävla mycket att tänka på. Och, alltså jag har ju ont i röven, jag har ont i magen, ont i axeln, överallt. Fy fan vad trött jag är. Hur tyckte du att vi skötte oss nu då? För att vara första gången så tyckte jag det var väldigt stabilt. Alla kunde köra kälke. Det var väldigt bra. Jag tyckte Björn och Tim hade rätt bra på att skjuta. Nu är vi klara. Ismaskinen är ute på isen. Ja. Och vi, ja. Jag är helt slut i höfterna, alltså. Jag är så jävla trött i ryggen. Det var sjukt kul i alla fall. Om ni är intresserade av att testa på kälkhockey, fif.com. Finns verksamheter runt om i hela Sverige. Ner i beskrivningen och checka läget. Så kanske ni också får bli tacklade av Hampus en vacker dag. Gilla, prenumerera. Gör det. Så ses vi en annan gång. Lyssna på podcasten Män i grupp. Ja, det är bra där, ja. Alla som varit med här idag är med i den podden.